höjden av dockans öron. Okej, okay. Kotorna är här, Mia. Längs med hela ryggen. Hej då! Lycka till med byggandet. Ring mig när ni behöver skjuts tillbaka. Tack, Björne. Hej då! Jag kan inte tänka klart i den här värmen. Det där var en väldigt liten timmerstuga, Ted. Det är bara en ritning, Max. Bara en skiss att utgå ifrån. Åh, ja! Okej, okay, Ted. Först måste vi mäta ut den exakta storleken på platsen. 1 meter, 2 meter, 3, 4, 7, 8, 10. 10 meter! Du rörde ihop allting när du räknade, Max. Åh! 1, 2, 3. Jag får det till att framsidan av stugan är 5 meter, Ted. Det borde vara rätt, Tom. Hur vet du vilket som är framsidan och vilket som är baksidan? Det finns en dörr på framsidan, Max. Titta, den är precis här. Nu är det min tur, Tina. Okej, Martin. Jag vill att du sätter ett plåster på dockans smalben. Tyvärr, Martin. Fel ställe. Här sitter dockans smalben. Här under hennes knä. Jag kommer ihåg det till nästa gång, Tina. Bra jobbat båda två. Nu måste ni ge er av mot polisstationen. Ni får inte låta Timba vänta. Synd att vi valde att bygga en stuga under den varmaste dagen på året. Vi behöver vatten. Vi tar en paus. Det verkar som Max ligger för oss, Tom. Thank you.